Man har också här. Också så. Kokbrus. Jag vill se eran tillåtelse att skära träd här. Var är era dokument att ni får göra det? Ja, men det är från Haninge på städer. Ja, men jag vill se dokument att det här är lagligt. För det här är våra härliga träd. Prata med Haninge på städer. Ja. Nej. Jo. Du gör det här jobbet. Ja. Du måste ha ett dokument att du får skära våra träd. Ja, men jag har fått arbetsorder på det här från Haninge på städer. Men det här är våra träd. Vadå våra träd? De skyddar oss från de här lamporna till exempel som strålar jättestarkt. Ja, men du får ta kontakt med Haninge på städer. Du som skär mitt träd. Ja. Det är inte någon där, det är du. Du måste visa till mig bevis att du får göra det här. Jag förbjuder dig det. Vadå förbjuder mig? Jag förbjuder dig skära våra träd, för de här masterna som de sätter upp och de här lamporna. Du kan prata Stefan, han heter. De strålar. Han Stefan farlig strålning Elmarie. Och träd skitar. Och det är därför de vill ta bort det. Det här, de håller på att utveckla det här till ett dödsläger. Mm-hmm. Det står, det är vetenskapligt bevisat. Ja. Så det är en arbetsorder. Om du vill. Ja, men det innebär inte att det är lagligt taget. Du vill inte prata med oss. Nej. Prata med Haninge på städer. Jag har fått arbetsorder därifrån. Va? Du har inget papper. Du får inte visa att Haninge bostaden har överhuvudtaget. Jag har papper här. Här är papper på trädet. Yeah. Ja. Jag har papper. Sen måste vi utreda om det är lagligt taget beslut. Vi kommer bestrida det. Ja, men då får du prata med Haninge på städer. Är de skriva? Men du måste sluta med det här. Du ska sluta med det här. Du får inte. Hur många träd måste ni? 100 stycken. Ska ni skära ner 100 stycken? Ja. Det här är krigsattack. Ni förstår inte, men ni har inte fått utbildning i det här. Du kan inte radio. Du kan inte strålning. Som kommer från de här masterna. Jag måste ta reda på det här först. Precis, jag förbjuder dig. För det här är krigsbrott mot befolkningen. De håller på att utveckla dödsläger här. Och jag vill ta reda. Jag vill möta dig. Du kommer att få böter på det här. Thank you.
Hej, hej. Det pågår en fällning av träd runt vårt det här är väldigt farligt för de bygger överallt och fäller träd som skyddar oss från strålningen. Vem kan jag prata med? Rättare sagt ni har avtal med alla de här bolag som sätter upp de här masterna. Och nu fäller ni ner våra träd också som skyddar oss från det här. Vem kan jag prata med? Vad heter han? Du kopplade mig. Till vem kopplade du mig?
Okej. Jag behöver prata med någon som har bestämt att det är 100 träd som ska skäras runt våra hem här i Jordbro. Ja, vem kopplar du mig till? Men det är bara automat som svarade där. Södra Jordbrovägen 2025. Och det är väldigt bråttom, för de håller på redan. De har fällt nu första trädet och de säger att de ska fälla 100 träd till. Och det här kommer ju göra det här. Det här måste de faktiskt förankra med oss som bor här. Vi... Vad sa du? Robert Stenberg, för det här måste de stoppa nu alltså. Och vi vill ha det här överklagat. De tänker fälla 100 träd. De tänker fälla 100 träd här. De tänker fälla allting och sätta upp 5G-mattor överallt så de kan stråla på oss så där fint. Jag ringer Haninge bostäder. Robert Stenberg eller någonting nu. Det här är för jävligt. Nej. Det är för att de sätter upp 5G överallt och vi ska ju bestrålas. Det är så. Och träden stör. Så vi... Det här håller de på att utveckla till ett dödsläger. Ja, det är Micke här, Haninge bostäder. Hej, hej. Hej. Jag skulle komma till Stenberg. Är det du? Nej, det är inte jag. Men jag tänkte bara höra vad... Han är ju upptagen med en massa inflyttningar nu. Massa inflyttningar, ja. Vet du vad? Vi har en attack på vårt bostadsområde. Här är det en man med en motorsåg som härjar och har fällt det största, vackraste trädet här. Och han säger att de ska fälla 100 styck till. Okej. Och vi måste... Vilka är det då? Ja, alltså vi behöver att ni stoppar dem nu och vi överklagar det här beslutet. Och vi vill ha ett rättsligt process om det här. Okej. Vad heter företaget som är där då? Ingen aning. Det är ni som beställt dem, säger de. Okej, ja då har vi beställt det. Ja, men ni har inte... Så här är det. Ja, det pågår nu en stor utbyggnad av 5G. Som ingen har... Det är ingen demokratiskt beslut. Det är kommersiellt beslut och det är hälsovårdligt för oss som bor här. Och det är därför de vill fälla 100 träd. Det pågår nu det här... Det är en krigsattack egentligen på de som bor i områdena. Och det har ingen röstat på. Och det har vi inte upplyst om. Och vi vill ha de här träd som skyddar oss. Och det här måste stoppas nu. Det här måste vi faktiskt diskutera. Ni kan inte bara komma och förstöra vår bostadsmiljö. Nej, jag känner inte till det här faktiskt. Jag vet inte vad som har beställt det där. Utan vad heter du? Om det är våra träd och det är våran personal som vi har vill in och känna där så är det. Jag får kolla upp. Vad heter du? Vad heter du full namn? Jag heter Micke, heter jag. Mikael och efternamn? Mikael Haninge bostäder. Så du har ingen efternamn? Jodå, jag har det. Vad heter du? Jag heter Vita Retuma från Södra Jordbrovägen 25. Jag heter Micke Sjöblom. Micke Sjöblom, jättetrevligt. Ja, men jag känner inte till
Jag måste kolla upp det här. Jag vet inte. Ja, visst, absolut. Absolut, ja. Men kan du ta mitt nummer för vi... Men då ringer jag polisen helt enkelt, ja. För det här är bråttom, de håller på här med motorsåg och allt. De har redan fällt det största trädet. Då ringer jag polisen och vi får göra en anmälan på er helt enkelt. Och ni måste faktiskt stoppa det här nu och vi vill ha ett rättsligt process om detta. Det här är våra träd. Vi bor här. Det är inte era träd. Det är vi som bor här vid husen. Ni bor inte här. Det är vi som bor här. Och vi behöver faktiskt de här träden. Och om du säger att det är era träd så vill jag få bevis på det. Du ska bevisa med det här. Du ska bevisa att det är era träd. I rättssalen. För ni har inga bevis att ni äger marken heller. Allt är faktiskt falskt bedrägeri. Kan du vänta lite? Alltså nu pratar du bara. Kan du lyssna lite på mig lite så utan att avbryta mig? Ja. Jag har inte någon aning om det här eftersom det inte är mitt område. Jag tog det här samtalet för att du var lite upprörd och ville prata med någon. Ja, för det pågår en krigsattack här och det, ja, tack att du tog samtalet. Ja, okej, då säger vi så. Hej då. Nej, jag lyssnar. Tack så jättemycket, Mikael. Är det en dag bara? Ja, dag please. Dag please. Vilket bolag är ni från, sa du? Det står där. Trädgården och markskötsel. Ja. Ja, hej hej. Ja, hej. Jag skulle behöva Haninge polisen. Det är ett bostadsmiljö här som attackeras och våra träd fälls utan någon avtalslaglig verksamhet. Haninge. Tack så jättemycket. Ja, jag skulle höra... Ja, hej hej. Jag behöver en polisbil till Jordbro. Vad händer där då? Det fälls träd runt våra hem här och de säger att de kommer fälla träd och de visar inte några avtal att de har rätt att göra det. Ja, de håller på nu. Jag har stoppat dem och vi behöver en polisbil. Jag behöver göra en rask anmälan. Det här ska gå till rätten och utredas. För de här träden är viktiga för invånarna här. Och det kan inte bara fällas utan att det har gått till på ett rättsligt sätt. Vem är det som håller på att fälla träd då? Det är beställning som genomförs av trädgårdar någonting. Trädgård och markskötsel. Trädgård. Och markskötsel.
De ska fälla 100 träd runt våra hem och vi har inte varit involverade i besluten. Och vi behöver utreda det här genom rättegång. Vilken adress i Jordbro är det då? Södra Jordbrovägen 27. Haninge bostäder som har beställt dem, men det är olagligt beslut. Den måste, laglighet av den har inte påvisats på något sätt och vi som bor här är drabbade. Ja. Vad heter du då? Jag heter Ditta Retuma. Förlåt? Ditta Retuma. Vad är du för personnummer? 66-04-09-03-62. Ja. Har de börjat idag då eller? Ja. Vet du vems mark det är då? Det är faktiskt så att det här, vems mark det här är, måste bevisas i rättegången. Det kan inte tas så här. Arbetet måste stoppas nu och föreligger i tvist, urfolksföreningen här föreligger i tvist vems mark det här är och vi har ju faktiskt bevis på att det här bostadsområdet håller på att utvecklas till ett dödsläger och det här måste gås genom rättegång och bevisas allt som pågår här. På det sätts upp 5G och det är bevisligen skadligt. Och det är ett privat kommersiellt bolag som sätter upp de här sakerna och ljuger att det här är någonting som är progress, du vet, och allt möjligt. Men det är mera skada än nytta. Vad heter du? Jag heter John Karlsson. John Karlsson, ja. Ja. Och du är här i Haninge? Nej, jag sitter på ledningscentralen på Kungsholmen. På ledningscentralen på Hundsholmen. Ja. Men ni har kanske fått såna här anmälningar redan? Är det på många ställen de sätter upp nu? De har ju satt igång det här med corona också för att kunna sätta upp det här 5G och sen ljuga att folk har fått corona när de mår dåligt av de här 5G-masterna och allt. Ja. För det är samma symptom. 0703 999 Ja. 069. Ja. Så det här är ett komplext korporativ kriminell verksamhet. Ni har inte pratat med kommunen om det här då? Men de går inte att prata med, de svarar inte på brev. De säger bara att det är inte kommunala beslut att sätta upp 5G, att det är typ Europakommissionens privata icke-parlamentära beslut är det faktiskt. Det är ju Europakommissionen som har tillsatt BEREC, också ett privat korporation som ska sätta upp överallt de här 5G-linjerna. Och för att de ska kunna effektivt stråla ner oss, då måste de ta ner träden. Så det här är ett komplext brott. Krigsattack egentligen. Men du vill göra en anmälan på det? Jag gör en anmälan på det här och det här måste gå till rättegång. Annars kommer hela Sverige snart bli en dödsläger. Jag har en telefon där så ska jag koppla dig till anmälningsupptagningen. Tack så jättemycket. Ja, ett ögonblick. Men hallå, vänta. Hallå. Ja. Men jag behöver en bil hit. Det här måste stoppas nu för de håller på att skära ner våra träd som skyddar oss. Ja. Men vi gör ju inte stopp på det här sättet utan det får gå anmälningsvägen. Men de kommer skära ner dem redan. Vi kan ju inte få upp träden efteråt. Nej. När de har begått de här brotten. Ja. Men jag tror inte det är något brottsligt det där utan det är... Jo, det är det. De har inga bevis att de äger den här marken. Det där är... De har bara... Det är ju romerska... maffian, romerska kyrkmaffian som helt enkelt övertagit urfolksmark. Det är ju inte din mark, förstår du? Det är min mark faktiskt. Vi har köpt det med... Vi är i tvist med dem. Ja.
då får du kontakta markägaren i så fall. Ja, ja. Så du tror, okay. Du tror på det här vanliga sättet och du ser inte att det pågår massmord av människor i Sverige nu? Ja. Du ser det inte. Kopplar dig nu så får du göra anmälan eller så får du ta kontakt med markägaren själv. Markägaren? Ja. De som utvecklar dödsläger. Du vet, när man är i ett dödsläger så kan man inte prata med de som utvecklar dödsläger. De är ju köpta allihopa. De är köpta allihopa. De har fått jättefett betalt för att sätta upp de här masterna och stråla ner oss. Jag har noterat här att du har ringt. Okay. Men nu skickar du mig till anmälan, ja? Ja, om du vill det. Ja. Och så här försvarar ni oss. Helt otroligt. Ni är så stora, fina män. Och ni är helt zombifierade alltså. Jag skickar mig till anmälan. Hoppas det där får vi någon klarare. Du får inte att koppla dig av någon anledning. Eller du har ringt 112. Så du får ringa 114 14. 114 14? Ja. Okej. Okay. Tack så jättemycket. Okay. Ja, tack. Hej. Ni håller på att utveckla dödslägen här för oss. Och de här lamporna, de strålar 5G. Och träden måste vi ha för att skyddas från det där. Och ni arbetar och tar ner allting bara. Det är helt olagligt. Ni har inte visat något giltigt avtal. Och ingen har informerat de boende. Det här är brottsligt alltihopa. Sara? Ah. Hej. Jag skulle behöva göra en anmälan på pågående brott. Ja, hur det är. I Haninge, i Jordbro. Ja. Kan du få prata med Lena i centralen? Tack för lite bara. Tack så mycket. Men du är ju arborist, du är inte från deras företag.
Jo, jag är från deras företag. Är du det? Ja. Och vad heter du? Va? Vad heter du? Varför då? Det är du som skär ner träden. Ja, ja. Vad heter du? Ja, jag heter jag. Du heter inte jag, du säger ditt namn. Du får vänta tills jag är färdig med det här. Nej, du får säga ditt namn först. Peter. Peter. 100 stycken, han sa redan. Nej, är du inte klok? Jag skämtar ju bara med dig. Ja, men säg då, prata som en människa. Men vad fan, vi har ju fått arbetsorder på det här. Från olegitimerad källa som har inga... Och där, allting. De har inga avtal med urfolk här. Haningebostäder? Ja, de har inte det. De håller på att utveckla dödsläger här faktiskt. De har övertagit... Det här och ett till, säger jag. Vilket då? Ja, det... Kan du prata med oss? Jag har inte heller hela dagen på mig. Nej, jag har inte tid. Jo, du måste förklara dig för de som bor vid de här träden. Nej, men jag har bara fått en arbetsorder och då kör jag på det. Från Haninge på städer. Ja, du får betalt för att begå saker, men du måste prata med de som bor här. Ja, men det kan jag inte göra för jag har fått arbetsorder från Haninge på städer. Så ni kan utveckla dödsläger här utan att prata med oss. Vad snackar de om dödsläger? De sätter upp de här masterna överallt. De här strålningsgeneratorerna. Och de här träden stör att vi ska... Vi har redan 2 dödsfall i trappan. Du får inte vara 10 meter bort när jag kör kran. Hej. Ja, jag vill göra en anmälan om pågående brott. Trädfällning i vår bostadsområde som är osanktionerad och olaglig. Osanktionerad och olaglig trädfällning. Vilken är det då? Ingen aning. Nej, men den som fäller träd har fått arbetskläder på sig. Ja, men du menar ifall människor har arbetskläder på sig så kan de göra vad som helst med vår bostad. Alltså så här är det att som du vet så sätter de upp nu 5G överallt. Vet du det? 5G. Ja. Och det är ett businessverksamhet. Det är kommersiell verksamhet som håller på att fälla träd överallt. För att kunna bestråla människor som inte har någon avtal med de här kommersiella verksamheterna. Så det här måste anmälas och utredas i en rättegång. Är det en rättegång? Jag behöver göra en anmälan. Okej, men du kan ringa mig 1-4. Men det är det jag gjorde. Vilken adress är det? Södra Jordbrovägen 25. Vad sa du? Har du ringt till en? Kan du titta?
Jajamän, jag ringde på 112 och han sa att jag ska ringa 114. Och nu ringer jag 114 för att göra anmälan. Han sa att jag måste ringa på det här numret. Ja. Ja, vi är flera stycken här. Inte bara jag, men jag ringer, ja. Ja, men jag tror att det handlar inte om att bygga mast. De har redan massa master här. De har masten på ena sidan, masten på andra sidan. Vad heter du? Pia. Men det är bara det här trädet de ska ta ner. De ska inte ta ner någon hund där. Ja, ett företag som är där för ett träd är väl sannolikt att ta tillstånd att fälla träd, tänker jag. Men det är ju det. Vad heter du? Jag heter Matte. Matte, ja. Men du, jag vet att du har pratat med min kollega just nu, så jag tror att han... Han sa att jag vill göra en anmälan, jag vill få ett nummer på den här anmälan från dig. Ja, och jag hänvisar dig till 114-14, ska du ringa. Men det är där jag ringde. Det står på mitt skärm 114-14. Ja, då är de kopplat till fel. Och vad... Du ska ringa 114-14 om du vill göra polisanmälan. Och vad ska jag fråga då för att inte komma fel igen? Du säger att du vill göra en polisanmälan. Du har pratat med ledningscentralen. Och de har sagt åt dig att ringa 114-114 om du har en polisanmälan. Okej, tack så jättemycket. Hej. Nej, det är ju helt omöjligt att komma fram faktiskt. Anmäla brott. Ja, hej hej. Jag behöver anmäla brott och jag har försökt flera gånger ringt och jag står här redan en halvtimme och försöker göra en anmälan och kommer inte fram till någon. Olaglig träfällning och skada från strålning, som det är en konspiration, som korporativ flera bolags konspiration som utsätter oss. Vad sa du? Södra Jordbrovägen 25. Södra Jordbrovägen 25. I vilken stad? I Haninge. Haninge, och det händer i Haninge också? Ursäkta, vad sa du? Är det förhandlingen som är i Haninge också? Ja, ja. Här är det kvar. Ja, tack. Men kan du ta mitt nummer ifall du behöver, vi behöver ju ta det här ordentligt. Jag behöver träffa din chef och så vidare. Oh, så vi inte behöver stressa så här, eller hur? Yep. Så att vi kan ha, vi behöver veta vad folk planerar runt våra hem. Tack för att du väntar. 0703. Jag kommer att förvida dig till 999. Okej. Okay. Jag är tillbaka. 069. 069. Ja, jag hör dig. Jag kommer vidare med dig. Är det ditt nummer? Ja, det är det. Jag sitter i telefon. Okay. Men ursäkta att det blev så stressigt. Namn. Ditt.
Ditta. De känner mig. Det är nämligen så att vi har urfolksförening, du vet, vikingaförening. Okay. Ja, ja. Och vi har köpt från dem det här huset med våra vikingapengar. Jaha, okej. Okay. Förstår du? Ja, ja. Och vi har en tvist med dem. För att de bara sätter upp de här masterna och du vet, folk... Två människor har dött i vårt trappuppgång. Oj då. Av all strålning och allt. För vi har mast där och mast där. Och nu ska de... Och enligt deras businessbeslut så ska de ta ner massa träd. För att koka ner oss. Och rita va? Kolla. Ditta. Med det. Jaha, tittar, okej. Okay. Ja. Ja. Och jag, du vet, jag kan ju strålningen, jag är specialist. Helt enkelt. Min man är professor i kemi. Okay. Och vi kan strålningen helt enkelt. Mm. Och jag har skickat till dem också rätt hur man ska mäta rätt. Men strålsäkerhetsmyndigheten har överklagat av Pentagon. Och de sitter upp i de här masterna. Och de kommer stråla ner nu människor i stan. Ja. Och vi får absolut inte skära ner träden, för då har vi ingen skydd alls. Nej. Förstår du? Och jag vill träffa dem. De får ja. Vi måste ta itu med det här, för de har inga avtal på den här marken egentligen. De har bara sådana där romerska påvens utlysningar att all mark är hans. Men det här är våran vikingamark. Och vi ska inte tillåta dem att göra här... dödsläger av det. Det här måste gå till rättegång. Vi måste ta reda på vem äger egentligen marken. De kan inte bara hålla oss här som små råttor i deras avrättning. Ja, nu har du mitt telefonnummer alltihopa. Okej, ja. Har jag det? Just det, du ringde mig. Ja. Du är en kram. Ja, då, okay. Vi hade en riktig pers i morgon. Ja, okej. Ja, men man måste ju kämpa för sitt folk, eller hur? Ja, det är så bra. Jag kommer göra en anmälan på det här, så vi reder ut det här. Vem äger marken? Jag är inne på. För de äger inte marken. Du vet, vi jobbar här. Så jag vet, jag vet. Vi har bara, om de skickar arbetsorder, vi har. Ja, jag vet. Men du vet hur det var i Tyskland. Jag har också trädgårdmästare, jag mycket älskar det. Allt träd jag har. Jag vet, du är härlig människa. Men du vet, de som jobbade i Gestapo, de hade också fina familjer. De också tog bara order. Ja. Men vi måste veta. Ja, du måste veta att de här masterna. Den masten, och där har de satt upp masten. Ja. Och nu sätter de upp lampor här på gatan. Mm. Och de kommer också stråla. Ja. Och det är därför de vill ta ner alla träd. Så de kan skjuta på oss. Och de håller på att göra ett dödsläger här faktiskt. Mm. Och ni kan inte sånt. Ni... Jo, det är hela världen slår. Vad ska vi göra? Och vi måste kämpa. Eller hur? Ingenting. och du kolla på internet. Ja. 5G. Aha, 5G. Farligt. Okay. Mm. Du kommer hitta information. Så vi ska inte tillåta att de tar ner träd helt enkelt. Okay. Vi ska inte tillåta. Mm. De ska inte ta ner våra träd. För de vill att vi ska koka ner här. Mm. De håller på att göra en avrättningsplats. Det är som ett fängelse nu. De ska sätta upp de här masterna. De sitter redan här. Problemet är Stockholm. Du vet hur många folk kommer på Stockholm. Det är krigsidé. De sätter alla i storstaden, sätter upp masterna och kokar ner dem. Mm. Och de dör sådär lugnt och får olika sjukdomar. Yeah. Väldigt långsamt avrättning. Mm. Väldigt humant. Ja. Och så får man inte barn av den här strålningen. Man blir steriliserad. Precis. Och mobilen också. Ja, det är allt. Du vet, den spessa bara. Ja, men mobilen spessa. Också i fickan. Ja. Du ska inte ha den där. Jag vill inte den är gratis. Jag vill 5 kronor per minut. Ja. Så bara, okej, hej. Och du kan, men du kan sätta upp där på 3G. Så du inte får 5G. Nej. Sätt upp den i inställningar. Fem, på 3G. Och de redan håller på. Det är därför de inte har gett det. Så det har ju gått nu en halvtimme.
Och jag har inte lyckats göra en anmälan. Så jobbar businessbolaget polisen. Kanske skulle det mer än en halvtimme. Vill du att vi ringer upp dig istället för att vänta kvar i kön? Tryck 1. Ja, det vill jag faktiskt. Observera att vi bara gör 2 försök att ringa upp dig och vi ringer senast 21.00. Om vi inte kan nå dig vid uppringningen måste du själv ringa igen. Polisen ringer från dolt nummer. Vänligen knappa in det telefonnummer inklusive riktnummer som du är anträffbar på. Avsluta med fyrkant. Du har angivit följande nummer. 0703 99 99 06 9. Stämmer det angivna numret? Tryck 1. Anna. Vi ringer tillbaks till dig så snart som möjligt. Tack för ditt samtal. Ja, må gudarna vara med oss. Ja, det stämmer, det stämmer. Ja, vad kan jag hjälpa dig med? Ja, det är så att vi precis hade en incident här vid huset. Och jag behöver göra en polisanmälan. Är det i ditt hem eller? Nej, det är vid huset där jag bor. Bor du bostadsrätt eller hyresrätt eller bostad? Ja. Jag kommer inte besvara den frågan. Jag behöver göra en anmälan om träfällning, olaglig träfällning. Och då vill jag veta vilken adress den här träfällningen äger på. Södra Jordbrovägen 27. Och hur vet du att den är olaglig? Det handlar om tvist om markägande. Okej. Vem är det som äger marken? Vet du det? Ja, det finns flera uppfattningar om det och flera hävd om det. Men är det kommunen eller vilka är det som är involverade i det? Vet du någonting om det? Ja, kommunen är alltid involverade. Och vad är det som har hänt? Det handlar ju, som du vet, vad sa du heter? Jag heter Katarina. Katarina. Ja, men vad är det? När, ringer du från Haninge? Nej, vi ringer från 11414. Jag har knappat in en callguide att du vill bli uppringd. Ja, precis. Så det är så att det pågår ju det här med ett kommersiellt stor korporativ verksamhet sätter upp 5G-nätverk överallt nu. Har du märkt det? Nej, det har jag inte. Har du inte det? Nej, jag berättar gärna. Man sätter upp 5G och det har med det här att göra. Ja, det har absolut med det att göra. Det är därför att det är Europakommission som är en icke-vald korporativ verksamhet egentligen. Och de har ju satt upp ett kommersiellt bolag som heter BEREC i Europa som sätter upp de här 5G och de planerar att sätta upp 6G och 7G. Det finns diverse vidare. Men alltså, på och, vilket sätt vet du att det här är inte legalt? Alltså, därför att du vet att det i tusentals år har det funnits lagar om försiktighetsprincipen. Eller hur? Utveckla. Har alltid funnits försiktighetsprincip att inte etablera farliga
strålningar utan att utreda att de inte skadar människor. Men i det här fallet så finns det redan bevisat. Både, ja, jag är systemforskare. Det finns massa redan etablerad bevislig fakta om att det är skadligt. Men jag tänker så här då. Och den här trädfällningen har med det att göra på det viset att de har egentligen redan satt upp de här masterna olagligt. Men det jag behöver veta är hur det är olagligt. Du vet att de inte har tillstånd av stat, kommun eller landsting. Men vet du att man kan utveckla lagliga dödsläger? Ja, men lagliga dödsläger, hur tänker du då? För jag tänker så här, de har ju ändå sökt och fått sätta upp en mast. Och då måste de ha fått en beviljad utav någon. Men så här är det, att det är, allt regleras nu av en enda felaktighet som har skett på Strålsäkerhetsmyndigheten. Mm. Och dessutom så är det olika nivåer man accepterar i olika länder. Till exempel Bryssel har förbjudit det här. Och England håller på att förbjuda det nu också. Men det har funnits jättemycket kravaller där. De har till och med bränt ner alla de här masterna. Hundratals har engelsmän bränt ner de här 5G-masterna. Men här i Sverige tar vi det här genom laglig sätt. Så vi behöver få igång en rättegång helt enkelt. Och det har direkt anknytning till den här träfällningen som planeras just för att strålningen ska nå kunderna, hur de kallar människor, i sina bostäder. Men jag behöver få mer exakt adress på var har man olagligen tagit ner skog eller trädfällning, som du säger. Södra Jordbrovägen 27. Ja, och då får jag upp den och då är det som ett grönområde emellan en större... I Jordbro. Ja, Jordbro kyrka är det i närheten där. Ja, lite avsides, ja. Mm. Men det finns ett grönområde mellan kyrkan, det är som en fyrkant mellan ett större bostadsområde. Men det är precis huset bredvid där vid tåglinjen, mellan grönområdet och tåglinjen, där finns huset. Mm. Men då tänker jag på pendeltåglinjen. Nej. Ärligt talat, vi har ingen aning vad de planerar. Det är precis det som är problemet. Nej, men det du vill anmäla, det är att någon olagligen säljer träd i det här området. Då måste jag veta mer exakt. Det är framför huset, porten 27. Det är mellan huset och vägen där, Södra Jordbrovägen. Och tågstationen, eller? Ja, det är så kan man beskriva, ja. Det är där precis som den här fällningen hände nu. När såg de fällde träden? Ja, en timme sen. Jag hade jättesvårt att nå er. Rättare sagt, jag nådde en massa polismän som kunde inte göra anmälan. Det jag kommer att göra är att jag kommer ta det här med min förundersökningsledare innan vi upprättar en anmälan för att se vad vi kan göra i det här. Sen behöver jag också återkomma om jag kan behöva mer uppgifter på dig som anmälare i så fall. Ja, jättebra, ja. Mm. Men du får hänga kvar där lite och ska kontrollera lite vad vi ska göra. Så, vad är det för mängd träd vi pratar om? Ja, först när jag pratade med dem så sa de att de ska fälla 100 träd. Och sen säger han att han har skojat. Och då vet jag ju inte om han har pratat med chefen. Finns det 100 träd till att börja med? Nu vet jag inte om han har pratat med chefen och de har stoppat. Nej, men nu frågar jag dig. Finns det 100 träd på den platsen där han säger att de ska fälla 100 träd? Ja, men det finns 1000 träd i Jordbro. Ja, i Jordbro, men på den platsen som du uppger att man fäller olagligen. För de fäller väl inte över hela Jordbro? Jo då, det skulle de kunna absolut göra. Ja. De har ju stora ansvarsområden. Så det vi vill utreda också mark... Men på den här platsen som du säger att man olagligen fäller träd, hur många träd har man fällt? Vi stoppade idag. Vi var flera stycken som kom ut ur huset och stoppade det här. Så jag vet inte hur de kommer att, vad de planerar att göra. När ni stoppade trädfällningen, kom det polisen till plats?
Och vi ringde och begärde poliser, men det är ju så att på grund av er ärendehantering så blir det inte saker utredda på rätt sätt. Därför att ni direkt... Jag kommer tyst fyra, men jag kommer tillbaka. För jag måste berätta lite för min förundersökning jag kan göra. Tack så mycket. Ja. Så det handlar ju om uppsättandet av 5G-teknik som är experimentell. Det har aldrig funnits tidigare. Och vi har inte tillfrågats att rösta om detta. Om vi vill bli kokta eller inte. Så det här är ett krigsbrott. Så enkelt är det. Hon ska prata med sin chef som är säkert redan drillad och fått betalt stora belopp för att inte starta ärenden i den här frågan. Men vi ska försöka så gott det går. Vem vet, kanske lyckas. För träden skyddar från strålningen. Strålningen blir, kan inte gå igenom träden och löven. Och det är därför de vill fälla ner dem. Men det handlar ju inte om träd, det handlar ju, i det här fallet så begicks inte något brott, bara ett träd som var närmast huset som behövde nog tas ner. Men det handlar om att sånt här ska inte hända, utan att vi vet vad de planerar. Och det handlar ju om master egentligen. Vi behöver anmäla masterna. Vi har inte fått någon information. Om att den här strålningen hela tiden ökas utan vår godkännande. De sätter upp nya och nya basstationer runt oss.
baspersoner. Sätts upp utan vår godkännande. Experimentell teknologi. Oja, men det har jag inga problem med. Nej. Men vad är din ledares namn? Förlåt, vad sa du? Vad är din ledares namn också? Malin Eriksson. Mm-hmm. Ja, jättetrevligt. Ja, så här är det. Så egentligen så vill jag ju anmäla framförallt det här brottet att det sätts upp de här mobila mikrovågsbadstationer som utan vår godkännande, och det är experimentell teknologi. Mm, men det är ju någonting som du får ta med strålskydd. För det jag kan göra här, det är att göra det du pratar om nu. De här olagliga fredsändningen som du säger äger rum på den här adressen. För att övrigt, det är liksom ingenting som jag kan göra att det är något som skulle pågående experimentella försök på människor i det här området. Jaså? Menar du att strålskyddsmyndigheten kan sätta upp felaktig dos och sen stråla ner allihopa utan att vi kan anmäla det hos er? Ja, så någon måste ju ansöka om den här. Polisen hittar inte forskning. Vi håller inte på med den typen. Nej, men vi måste ansöka rätten att få en rättegång i det här. Ja, men det är ju ett brott att göra experiment på människor. Det finns lagar om det. Men det är så här, det jag kan hjälpa dig med, det är att göra den här anmälan på de här olagliga fredsändningen på den här adressen du pratar om. Och då behöver jag få ditt personnummer. Så du menar att polis gör inte anmälningar av... Vi gör anmälningar och jag kan inte sätta mig in. Jag vet inte hur den här typen av verksamhet. Och vi har ett system i Sverige där strålskyddsdelar, det sköts av strålskyddsdelar. Men ifall de har fel, då kan de stråla ner hela befolkningen som steriliseras och får ingen nästa generation. Det kommer inte födas helt enkelt barn. Jag kan skriva in det i PM:et på den här anmälan som vi upprättar. Men den här fredsändningen, då behöver jag mera fakta. Dels så behöver jag personnummer på dig. Mm. Så jag anmäler Haninge bostäder. Haninge bostäder? Ja. För? Att de olagligen har tagit ner träd på vems mark? På olagligen tagit ner träd. Vems mark är det för det? De har... inte egentligen bevis på att de äger marken. Det är det som är också brott. Att de påstår att deras brott, att det är deras mark, men de har inga avtal med urfolksföreningar. Urfolksföreningen? Ja. Okej. Och vi har hävdat i urfolksföreningen att det här är vår mark. Och den här eran mark, var ligger den? Södra Jordbrovägen. Ja. Det är det den ytan som du sa ligger framför mellan Jordbrostation och Södra Jordbrovägen 27? Är det den som jag ser det till? Ja,
Ja. Och hur många träd har man tagit ner, vet du det? Ja, när vi sprang ut då tog de ner bara det de hade tagit ner, men vi har ingen aning hur många de hade tänkt att ta ner innan vi började störa dem. Jag tänker om du kunde se hur många som låg fällda på platsen. Nej, men de hann inte många, det är ju ett träd de hann fälla. Mm. Vi var ju där direkt. Och vilka är vi? Ja, Ditta Retuma heter jag, Ditta Retuma. Mm, då behöver jag ditt personnummer så jag kan upprätta anmälan här. 660409. Ja. 0362. Mm. Och så var det bor du i adressen? Jag bor i 25an, ja. Okej. Okay. Och så var det Pia och en till kvinna, men jag vet inte om de vill uppge sig själva, men jag vet inte. Men den här mannen som fällde träden, upphörde han med trädfällandet när ni kom ut, eller? Ja, ja. Om han var från ett företag? Eller han hette Peter. Han var från träskötselföretaget som Haninge kommun, rättare sagt Haninge bostäder, hade skickat ett arbetsorder. Och han sa till mig att de ska fälla 100 träd. Var det från Haninge kommun eller sådär? Haninge bostäder. Ja. Mm. Var han ensam den här killen som fällde träden? Nej, det var två till. De var tre stycken. Var tre stycken. Mm. Han hade ju den stora lastbilen. Och de andra var där och hjälpte till med små skötsel. Och alla de här tre männen tillhörde samma företag? Ja. Ja, med en motorsåg. Och så hade han lastbil med en kran. Så det var ju väldigt effektivt och bra skött arbete. Men problemet är ju att ägandet av marken är inte fastställt på ett lagligt sätt. Och området håller på att utvecklas till ett dödsläger helt på vanligt. Utan att människor har ens kunskap att upptäcka det. För det här är ny teknik. Du vet, man stoppar inte människor in i dödslägret. Man utvecklar dödsläger runt deras bostadsområde. Man typ steriliserar människor med de här stora strålningsnivåerna. Det bevisades av World Health Organization i Warszawa redan 1973 höll de en konferens där allt var bevisat om den här. Jag skriver in det att du har koll på de här grejerna och skriver in det till PM till ärendet. Så kommer du att ligga med att det är grundorsaken är att du anser att man felaktigt sätter upp de här och påverkar människor negativt. De här mastsatserna som sätts upp, som går igenom människors bostäder, de sätts utan avtal med de här människorna som utsätts för de här strålningarna. Så det är helt olagligt. De här människorna som utsätts för den här allt för höga strålningen har inga avtal, och dessutom så är det oinformerade avtal ifall de har avtal med till exempel 3G eller Telia, du vet, man har sina mobilavtal och så vidare. Så har det bolaget inte informerat människor om skadorna från tekniken. Vilket då är också olaglig verksamhet. Då gör vi så här, då upprättar jag en anmälan på det här. Och jag kommer sitta in dig som anmälare. Ja. Ja, och då vet du det att då kommer det gå iväg. Och så kommer jag förutsättningsledare titta på det här och bedöma hur man kommer att arbeta vidare i ärendet.
Och du vet, de här förundersökningsledarna, alla uppköpta av mobila telekomtekniken, och har jättestora korruptioner pågår. Men jag vill ha ärendenummer på det här ärendet. Nej, det kan du inte få, så du vill bara anmäla det. Du är inte ägare av marken, för jag har ingen dokumentation på att du är ägare av marken. Så du blir inte målsägande i det här. Utan du blir anmälare, så kommer jag skicka upp ett anmäla olika där vidare. Så du menar att målsägande blir brottslingen som håller på att utveckla dödsläger? Målsägande kan bara vara den som äger dem. Du har, inte sett några dokument än. Nej. Och du redan gör beslut på det här. Det är olagligt. Det är inte olagligt. Jo, du har inte sett. Du har inte sett dokument om vem som är. Så här är det. Jag är ingen dokument. Jag är en människa. Ja. Och jag har rätt att få ärendenummer och anmäla. Det är min mänskliga rättighet, det är min medborgarrättighet att få rättegång. Jag lägger in dig som anmälare, och är det så att gå vidare, ni håller på med brottslig verksamhet nu utan att du har sett det här. Och så laddade hon på. Alltså hon bara laddade på alltså. Ha! Så här håller de på alltså. Men jag fick i varje fall Malin Eriksson. Nu vet vi. Så är korruptionen i dödslägret Sverige. Vi fick i varje fall en video på det här. Och må gudarna vara med oss.